talade Steffe om för det man gjorde av pengarna. Jana. Det är ingen som går på hans lilla story att det dök upp maskerade gubbar som snodde dem rakt under nosen på honom. Du måste tala sanning nu. Jag kan inte hjälpa dig annars. Pengarna är borta. De är borta. Han hade grävt ner dem i en väska med någon sån här GPS-grej. I skogen, här på Lidingö. Där. Jag åkte och kollade på bankgrop. Någon hade varit där precis innan mig.